som ni vet så pratar vi sagt förut att vi pratar aldrig än och jag om vad vi ska dela. I alla fall nästan aldrig, det har säkert hänt någon gång. Men vi brukar inte det. Och jag har varit lite nervös på slutet för jag ändå börjar komma in på min predik. Så jag har som överskrift att komma in i Guds vila. Eller att komma in i Guds sabbatsvila, som det egentligen är. Bakgrunden är sabbatsbudet, som vi vet allihopa. 6 dagars arbete och vila på 7:e dagen. Och det här är ju framförallt kanske då för kroppen, kroppslig vila. Vi är inte skapade för att arbeta utan att vila med jämna mellanrum. Tänk på sabbatsdagen så att du helgar den, står det i andra Mosebok 28. Adam och Eva skapades ju på 6:e dagen. Så deras första levnadsdag är ju intressant att det var den 7:e. Den första dagen var Guds vila. Och det är också den ordningen som Gud har tänkt. Att vi först har gemenskap med honom. Och först är i Guds vila. Och där utifrån får tjäna och arbeta. Sen vilken dag vi är lediga. Det är fritt val i nya förbundet. Det är innebörden som är det viktiga med sabbaten. Kolosserbrevet 2:16. Låt därför ingen döma er för vad ni äter och dricker. Eller i fråga om högtid eller nymånad eller sabbat. Allt detta är bara en skugga av det som skulle komma. Men verkligheten själv är Kristus. Det är alltså inte fel att fira sabbat. Men det är frivilligt. Man kan fira sabbat eller fira vilodag. Guds sabbat, vilken dag man vill. Och samma ord ungefär i Hebreerbrevet 10:1. Lagen innehåller en skugga av det goda som kommer. Inte tingen i deras verkliga gestalt. Jesus sa själv i Markus 2:27. Sabbaten blev gjord för människan och inte människan för sabbaten. Alltså vilodagen, sabbaten, är för vårt bästa. Inte för att vi ska uppfylla en lag. Sen behöver man inte göra den där lediga dagen eller vilodagen, om det nu är lördag, sabbaten som det kallas då på för judarna, eller söndag. Man behöver inte göra det som när jag var barn. Det var den tråkigaste dagen jag visste. Jag har så mycket att vara tacksam för mina föräldrar. Verkligen hängivna. Älskar Jesus och allt detta. Och tjäna honom. Men söndagarna var en väldigt tråkig dag. Där har jag svårt att tacka. Andra Mosebok 31 från vers 12 läser vi. Herren sa till Mose. Säg till Israels barn. Mina sabbater ska ni hålla. Ty det är ett tecken mellan mig och er från släkte till släkte. För att ni ska veta att jag är Herren som helgar er. Ni ska hålla sabbaten till den är helig för er. Den som vanhelgar den ska straffas med döden. Ty var och en som på den dagen gör något arbete ska utrotas ur sitt folk. Här kanske vi har lite svårt när vi läser utifrån nya förbundet hur det var i lagens tid, i gamla förbundet. Men här talar om Guds helighet och vi förstår också att allt detta har en djupare mening. Då gällde en speciell dag, precis som det gällde en speciell plats att tillbe, och det var Jerusalem. Detta var i gamla förbundet och den lagen som Israel fick då. Men grunden för sabbaten, vill jag säga, först och främst då är vila. Det andra att påminna sig om vad Gud har gjort och vad han gör. Hans gärningar och att det är han som helgar oss. För det tredje läste vi här att det är ett tecken, alltså ett förbundstecken mellan Gud och Israels folk. Men så förstår vi också för det fjärde att det är en förebild på något djupare och mycket större. Ordet här att vanhelga i grundtexten, det beskriver att medvetet förakta och håna Gud. Och sen agera utifrån det. I någon vers innan där står det. Den som begår något med upplyft hand. Det är detsamma som att håna Gud. Eller att sätta sig över Gud. Eller Guds bud. Att sätta sig upp emot Gud. Det är medvetet hån emot Gud det här.
Det fanns ju förlåtelse i gamla förbundet, i lagen. Också om man hade ånger, om man ångrar sig. Men här talas om dödsstraff. Och det visar på syndens allvar och konsekvens. Det var ju därför Jesus var tvungen att dö för våra synder. Om man läser Jesaja 58, då kan man dra slutsatsen att hålla sabbaten eller Guds vila är att ära Gud. Hur gör man då? Förutom att man ärar, man tillber, man lovprisar, lovsjunger. Jag vill läsa om Abraham i Romarbrevet 4 från vers 20. Han tvivlade inte i otro på Guds löften utan blev istället starkare i tron och gav Gud äran, eller ty han ärade Gud, står det i gamla översättningen. Han ärade Gud. Han var övertygad om att vad Gud hade lovat, det var han också mäktig att hålla. Det här är alltså att hålla sabbaten, Guds vila. Att ära Gud, att hålla Gud för trovärdig, sann, färdig, sann. Att han står, han håller sina löften. Och det är ju också tro, och vad tro handlar om. Det handlar också om lydnad till Gud. Och Guds löften, jag kan inte nog uttrycka hur mycket jag älskar Guds löften, vad det har betytt. Och jag tror säkert att ni kan säga samma sak. Som har varit med om ett personligt tilltal, ett personligt löfte om framtiden. Och jag får säga att om jag inte hade fått Guds löften i vissa situationer, då hade jag nog gett upp. För det är de där löftena man får hålla fast vid. Man kanske är sårad, man kanske är, ja, på alla sätt. Det är jobbigt, det är svårt, vägen är smal. Men löftena, det är det som har burit, det är det som har hjälpt igenom allt. För det är Guds levande ord. Man vet, han har sagt det. Jag tror det. Och jag vet att det är sant. Guds vila, det handlar alltså först och främst om att förtrösta på Gud. Att lita på Jesus, vad han har gjort. Att förtrösta på Guds löften, på hans ord. Det är att vila. Och det är ju detta som Gud vill föra oss in i sin vila. Och vi uppmanas att sträva efter att komma in i den vilan. Vi ska läsa Hebreerbrevet kapitel 4 och från vers 3. Men innan dess vill jag bara citera. För jag såg faktiskt en intressant kommentar i Svenska folkbibeln om Jesaja kapitel 56. Där står det så här. Att hålla sabbaten innebär att erkänna att Israels Gud är skaparen av himmel och jord. Och att han har befriat sitt folk från Egypten och gjort dem till sitt egendomsfolk. Kan vi också ha med i detta. Som har med sabbaten att göra, att synen man har, att vi har Guds syn, den bibliska synen på Israel och på folket, det judiska folket, att det är Guds egendomsfolk. Men då läser vi Hebreerbrevet 4, vers 3. Det är vi som tror som kommer in i vilan. Herren säger, då svor jag i min vrede. Det ska aldrig komma in i min vila, och det fastän hans verk stod färdiga sedan världens grund blev lagd. Ty på stället om den sjunde dagen, säger han, och Gud vilade på den sjunde dagen från alla sina verk. På det här stället, säger han, det ska aldrig komma in i min vila. Det står alltså fast att somliga går in i vilan. Och de som först fick höra evangeliet predikas inte kom in för sin olydnads skull. Det beskriver ju, som vi säkert vet, Israels folk i öknen, i ökenvandringen. Och ordet olydnad här är rebellisk, att vara obstinat mot Gud. Gud bedyrar i sin vrede, läste vi här. Vreden över synden. Över människan som vägrar göra upp med synden. För Gud vill ju alla människors frälsning. Han vill ingen människas undergång. Men han hatar synden. Och den vill han ta hand om. Men en rebellisk och en upprorisk människa som hånar Gud kan inte bli fri från sin synd. Ordet vrede på grekiska här är orge. Det betyder vrede. Pågående vrede. Det betyder också att sträcka sig ut till någon. Och här kan vi översätta att Gud konstaterar och bedyrar med sorg. För det finns i det här ordet
att de aldrig kommer in i hans vila. Jag vill bara där lägga till att samma ord står i en bibelvers som ofta citeras fel. Första Thessalonikerbrevet 5 och vers 9. Ty Gud har inte bestämt oss till att drabbas av vredesdomen eller vreden. Här är samma ord, lägg märke till det. Orge. Utan till att vinna frälsning genom vår Herre Jesus Kristus. Vad den här versen säger, det har inte med vedermödan att göra. För den är ofta citerad. Men vi ska ju inte drabbas av vredesdomen. Vi ska ju inte drabbas av vedermödan. Det är helt fel. Det har inget med den här versen att göra. Det här står, Gud har inte bestämt oss till att drabbas av sin eviga pågående vrede över synden. Utan att vinna frälsning. Det var versen talar om. Då fortsätter vi i vers 7 i Hebreerbrevet. Därför bestämmer han på nytt en dag som han kallar idag. När han långt senare säger genom David vad som redan är nämnt. Idag, om ni hör hans röst, förhärda inte era hjärtan. Och det här står också i psalm 95 om att förhärda sitt hjärta så att stå emot andens överbevisning. Att undertrycka sanningen, att inte ge kärlekens sanningen rum. Kan vi säga som Paulus skrev om. Ty om Josua hade fört dem in i vilan, alltså i landet som är en bild på vilan, skulle Gud inte längre fram ha talat om en annan dag. Alltså finns det en sabbatsvila kvar för Guds folk. Den som har kommit in i hans vila får vila från sina gärningar. Liksom Gud vilade från sina. Låt oss därför ivrigt sträva efter att komma in i den vilan. Så att ingen kommer på fall som dem och blir ett exempel på olydnad. Här ser vi att komma in i vilan, det är väldigt förknippat med lydnad, olydnad, tro eller otro. Villighet eller ovilja emot Gud. Det handlar också om hörseln. Att höra hans röst. Vår inställning till Gud och vår ställning till honom. Hur? Vi tar emot hans ord om vi gör det i ödmjukhet. Och därför sa Jesus, kom till mig. Matteus 11:28. Kom till mig, alla ni som arbetar och bär på tunga bördor. Så ska jag ge er vila. Ta på er mitt ok och lär av mig. Ty jag är mild och ödmjuk i hjärtat. Då ska ni finna ro för era själar. Ty mitt ok är mild. Och min börda är lätt. Och vi vet alla att oro, det kan vara tungt att bära. Lagok är väldigt tungt att bära. Men den tyngsta bördan att bära är synden. Ordet ro här, anapausis på hur den uttalas på grekiska. Det betyder ro och upphörande av arbete. Det beskriver alltså att Jesus vill befria oss från lagiskhet. Han vill befria oss från prestationsångest och annat som tar kraft ifrån oss. Som vi inte ämnade att tjäna i eller arbeta i utifrån. Och roten till det här ordet, det beskriver strängar som är för hårt spända. Ta en gitarr till exempel. Ni som spelar gitarr vet vad det handlar om när en sträng är för hårt spänd. Och vi kan förstå bilden tror jag. När man är överansträngd. Eller utmattad. Det är vad Jesus gör. Han skruvar ner det där. Så att den där spänningen som ska finnas blir rätt. Att den inte är för spänd. Mitt ok. Är milt, sa Jesus. Kan också översättas. Mitt ok är nådefullt. Det är välgörande och hälsosamt. Det är Jesu ok det. Så här beskriver Paulus när han är och agerar utifrån Guds vila. Kolosserbrevet 1:28. Honom, alltså Kristus, predikar vi. För det målet arbetar och kämpar jag i hans kraft. Som verkar mäktigt i mig. Det är Herren som helgar, läste vi ju i Moseboken där.
Det är han som ger kraft att tjäna. Att komma in i Guds vila. Det handlar ju alltså om också att ledas in i gärningar som Gud har förberett för oss. Var och en. I den kraft som Gud ger. Som det står i Efesierbrevet 2 och vers 10. Ty hans verk är vi, skapade i Kristus Jesus till goda gärningar som Gud har förberett. Så att vi ska vandra i dem. Han vill befria oss från allt det där som tynger, tvånget, måste. Allt det där som driver oss av fel motiv. Så vill han föra oss in i sin vila. Så att han inspirerar oss inifrån. Verka både i vilja och gärning, står det. Så att hans goda vilja kan ske. Det är det som han uppmanar oss att sträva efter att komma in i. Vi har andra förebilder i GT, i gamla testamentet alltså, gamla förbundet. När man skulle bygga altare, då fick det inte vara med huggen sten, står det. Man fick inte använda mejsel eller något annat verktyg vid stenen, för man fick inte arbeta med stenen. Prästerna fick bara klä sig i linnekläder. Och man fick inte blanda olika tyger. Det står i 5 Mosebok 22:11. Du ska inte klä dig i två olika garn av ull och lin. Eller linne då. Man fick inte klä sig i några kläder, står det, som framkallar svett. Det kan man läsa om i Hesekiel 44. Och man kan läsa om det i 4 Mosebok till exempel. Och vad handlar det om? Jo, det handlar om mänskliga ansträngningar. Gud accepterar inte våra mänskliga ansträngningar för att imponera på honom eller på andra. Det är vad kläder som framkallar svett handlar om. Köttets gärningar, självrättfärdighet och så vidare. Och vi vet vad Gud sa till Adam. I ditt anletes svett skall du äta ditt bröd. Eller hur? Det här är alltså en konsekvens av synden. Det var inte så Gud hade tänkt från början. Men det är så Gud vill föra oss tillbaka i sin ursprungliga plan. Att tjäna eller att arbeta under svett beskriver ju alltså vår oförmåga i att kunna behaga Gud i oss själva. Blanda inte. Det var förbjudet. Blanda inte. Blanda inte. För blandningen handlar om att blanda ande och kött. Nåd med lagok, Guds ande med världens ande. Sanning och lögn. Det här förebilden är. Och linne läser vi om bland annat i Uppenbarelseboken 19 och vers 8. Om bruden, lammets brud. Åt henne har givits att klä sig i skinande rent linne. Så står det så här. Linnetyget är det heligas rättfärdighet. Det är ju alltså Jesu rättfärdighet av nåd. Den får inte blandas med våra egna gärningar, våra självrättfärdiga gärningar. Inget får läggas till. Inget kan läggas till det Jesus har gjort. Då kan man ju undra, varför är förebilderna i gamla förbundet så viktiga? Förväntas vi att leva ett syndfritt och perfekt liv? Nej, absolut inte. Men förebilderna pekar på Jesus, Guds son. För han är fullkomlig och perfekt. Det är honom det pekar på. Vi misslyckas. Vi kanske faller. Men samtidigt uppmanas vi att ivrigt sträva efter att komma in i Guds vila. Bli fria från allt det här tunga som är svårt och jobbigt för oss och som kan hindra oss på vägen. Vi läste om Israels folk som befriades från slaveriet i Egypten, som leddes ut i öknen och in i landet. Och landet är också en bild på andligt sätt att komma in i vilan, att vara i Kristus. Helt och fullt. Andens fullhet brukar vi tala om där. Och Israel fick inte återvända till Egypten. Man fick inte hämta hjälp därifrån. Det är detsamma som att gå tillbaka till världen och hämta ur andra orena källor och blanda in i Guds verk. Att bygga med världens visdom, för Egypten
andligt sett där står ju för världen och det världsliga. Att släppa in världens ande i församlingen, det gör man när man bygger och hämtar strukturer och koncept från världen. Man gör sig oberoende av Guds ande. Och i sådana byggen så lär man sig att lita på mänsklig förmåga, mänskliga ansträngningar och mänsklig vishet. Hur gör företagen för att vinna, för att få framgång? Så vill vi också göra. Det var precis det som Israels folk gjorde när man gick till Egypten för att få hjälp. Fast Gud hade sagt att de inte fick göra det och det var ingen hjälp för dem. Jag har ju berättat om det många gånger, men jag vill bara nämna kort. För jag har hört att det var ännu en sån här konferens här nu. Global Summit Leadership. Ledarskap och ledarskap och ledarskap. Där man har hämtat konceptet från världen. Och jag har berättat när jag och vi uppmanades, detta var ju på 90-talet, när Bill Hybels koncept då skulle föras in i vår kyrka. Samma som Rick Warren, finns flera andra. Som är hämtat från företagsvärlden. Och jag läste den där boken utan att ens ta den till mig. Det intresserar mig inte. Men ändå tyckte jag det när jag blev tillfrågad. Att ja, det låter ju ganska nytt och fräscht. Mer än så tänkte jag inte. Men när jag var i bön så upptäckte jag i mitt inre plötsligt ett litet förakt för det jag visste att Gud hade visat. I en syn om Sverige 1990, som för mig har varit en helig skatt om en äkta väckelse genom tårar och bön. Och jag blev förskräckt. Och så fick jag tilltal från Gud. Jag undrar, vad är detta? Hur kan jag känna så? Det kändes gammaldags och lite träigt. Det här som Gud hade talat till mig. Som jag hade älskat, bett om i så många år. Och jag hör hur Gud talar, hur Guds ande säger: Elvor, du kan aldrig blanda min ande med världens ande. Och jag såg så tydligt i den heliga andes ljus där. Det här går inte att förena. Det är en annan ande. Och det är väldigt allvarligt detta när man för in detta i församlingar. Jag kommer aldrig sluta varna för det. Och vi har sett det med egna ögon, vad som händer. Det kan se så fint ut på ytan. Det kan vara så perfekta och genomtänkta gudstjänster. Det kan vara så vacker musik. Det kan vara vältaliga predikningar. Det kan se så bra ut. Men när världens ande förs in i församlingen, man kväver den heliga ande. Därför blir man inte mättad. Hur bra den ser ut, hur bra den låter. Man blir inte mättad, för Guds ande är inte där. Och det är det som är det avgörande. Och det är det som allt handlar om. Guds närvaro bland oss. Att det är Guds ord vi håller oss till. Att det är Jesus vi lyssnar till och upphöjer. Och detta leder till, den här blandningen, det leder till mer eller mindre förakt mot det som är Guds verk och det han gör. Och det leder till förvirring. Och det står i Galaterbrevet 5. Där Paulus skriver där om lite surdeg syrar hela degen. Och så skriver han: men den som skapar förvirring bland er ska få sin dom, vem han än är. Och Paulus skriver väldigt allvarligt om detta. Men den som förstör, fördärvar församlingen kommer Gud att fördärva. Det är väldigt allvarligt detta. Guds rike bygger inte på mänsklig visdom, mänsklig vishet. Tvärtom, det står att vi måste bli dårar för att bli visa. Och det märkliga är att det är en hel del kristna som inte förstår vad det där betyder. Jag har varit i diskussioner med högutbildade och alla möjliga. Och det där är inte lätt. Ja, det kanske är svårare då faktiskt ju mer intelligent man är, jag vet inte. Men Paulus skriver i första Korinthierbrevet 2, vers 7. När vi förkunnar Guds hemliga vishet. Den vishet som är fördold och som Gud från evighet har bestämt att bli till härlighet för oss. Denna vishet har ingen av den här världens härskare känt. Om de hade känt den skulle de inte ha korsfäst härlighetens herre.
Ty för oss har Gud uppenbarat det genom sin ande. Anden utforskar allt, också djupen i Gud. Det går alltså inte att räkna ut Guds vägar och Guds sätt med vårt mänskliga förstånd. Vi måste få det genom den helige ande. Lär av mig, sa Jesus, till jag är ödmjuk och mild i hjärtat. Då ska ni finna ro. Och i kapitel 3, första Korinthierbrevet, vers 17. Om någon fördärvar Guds tempel ska Gud fördärva honom. Ty Guds tempel är heligt och det templet är ni. Bedra inte er själva. Om någon bland er tycker att han är vis i den här världen, måste han bli en dåre för att bli vis. Ty den här världens visdom är dårskap inför Gud. Vi måste med andra ord lägga ner våra planer, våra tankar, allt detta som vi tror är vishet och visdom. Och i ödmjukhet söka Guds ledning. Så att vi blir förvissade om hans vilja för oss. Att komma in i Guds vila, det är vägen till frihet. Andra Korinthierbrevet 3:17. Herren är anden, och där Herrens ande är, där är frihet. Underbart. Men så finns också balansen här, som vi säkert känner till, men som kan vara viktig att påpeka. För att vi ska gå mitt på vägen och inte hamna i det ena eller andra diket eller vika av från vägen. Så Bibeln ger inget utrymme för att missbruka den friheten som vi har fått i Jesus Kristus. Varken till själviskhet eller till likgiltighet eller synd eller någonting annat sånt. Galaterbrevet 5:13. Ni är kallade till frihet, bröder och systrar. Använd bara inte friheten så att den onda naturen får något tillfälle, utan tjäna varandra i kärlek. Ty hela lagen uppfyller detta enda budord: du skall älska din nästa som dig själv. Och Jakobsbrevet har vi också väldigt tydligt. Jakob 2:17. Så är också tron i sig själv död när den är utan gärningar. Trons konsekvens är ju att sträva efter ett heligt liv, ett utgivande och tjänande liv. Det är trons konsekvens. Och precis som vi läste om att det var dödsstraff för att bryta Guds heliga bud, så kan vi se här också att vi kan inte leva hur som helst. Man kommer inte till himlen hur som helst. Och här kommer ju Guds fostran in. Nåden som fostrar, som vi läser i Titus brev 2:12. Den fostrar oss att säga nej till ogudaktighet och världsliga begär. Och att leva anständigt, rättfärdigt och gudfruktigt i den tid som nu är. Medan vi väntar på det saliga hoppet. Vad är det? Att vi ska försvinna från jorden? Nej, vad menar du att läsa här? Att vår store Gud och frälsare Jesus Kristus ska träda fram i härlighet. Att Jesus ska komma tillbaka synligt och träda fram, det är hoppet. Och det är också precis det Jesus säger i Matteus 24 till exempel. Som blixten går från öster till väster. Snabbt, synligt, slutgiltigt. Och här, det nämnde väl Janne lite om innan också. Det här, för jag tänkte också på det här. Precis som Satan försöker hindra Israel, fiende försökte hindra Israel på alla sätt att komma in i landet. In i vilan, så får vi räkna med att det finns en ond. Den onde som vill hindra oss från att komma in i Guds vila. Som gärna anklagar. Du gör för lite. Du vittnar för lite. Du läser Bibeln för lite. Du är inte tillräckligt andlig. Kommer inte att klara den här tiden. Du kan lika gärna ge upp. Se nu hur hemskt det blir. Det här kommer inte du klara av. Och allt det där får vi höra ibland. Men då går vi till Jesus. Då vet vi att det är han som bor i mig. Han har övervunnit världen och den onde och allt. Han är segraren och han går med mig genom allt. Jag vill bara här nu nämna något om Jobb till sist. Det var så här att i slutet på september var vi en vecka, Jan och jag, i Falsterbo. Och fotade fåglar och vi såg många sträckande fåglar, vi älskar ju detta.
Många, många, vet inte, vi kunde inte räkna under en vecka hur många sparvhökar som drog söderut över oss. Och vi såg alla möjliga, både småfåglar, rovfåglar och jag tror det var 15 havsörnar sammanlagt. Men så en dag så slår jag upp Bibeln och så läser jag detta. Och det är ju så mäktigt när man sitter och ser detta med egna ögon. Vad Gud har lagt ner i skapelsen. Jobb 39:29. Det är Gud som svarar Jobb. Är det genom din visdom som höken, eller falken som det också kan översättas i hebreiska, stiger och breder ut sina vingar mot söder? Är det på din befallning som örnen stiger högt och bygger sitt näste på höjden? På klipphyllan bor han och håller till, på klippans topp och bergsfästena. Åh, även i motvind så drog de, ni vet. Vilken drivkraft, vad Gud har lagt ner i de här fåglarna. Så såg man dem drog söderut mot Danmark, ut över havet. Fantastiskt. Men här, när Gud talar då, börjar med att beskriva skapelsen och universum och det han har skapat. Och sen fortsätter han med djur och fåglar och fiskarna och så vidare. Det är fantastiskt, tycker jag, att läsa de här, det här det Gud talat till om. Och det är alltså mitt i det här talet. Och Gud talar, beskriver han förser allt detta. Tills han låter dem dö och bli stoft igen. Men som vi ser på Jobb, vad som händer med Jobb här. Ja, för att citera Johannes Döparen, han blir mindre och mindre. Och Gud blir större och större. Och jag blir väldigt liten och ödmjuk i slutet. Så han kan ta emot så mycket mer av Guds nåd. Och det är det som jag tror att Gud här ville göra i Jobbs liv. Han ville föra Jobb djupare in i sin vila. Det är det handlar om. Det är som det står. Tänk på sabbaten så att du helgar den. Förtrösta på Herren av hela ditt hjärta. Det är att helga sabbaten. Ordspråksboken 3:5. Med andra ord, tro inte att du vet bättre på något område än Gud. Räkna med honom på alla dina vägar. Så ska han göra dina stigar jämna. Håll dig inte själv för vis. Frukta Herren och fly det onda. Och en annan beskrivning, 1 Petrus 3:15. Herren Jesus Kristus ska ni hålla helig i era hjärtan. Så helgar vi sabbaten. Och Jobb, ni vet, han fick inte riktigt svar egentligen på sin prövning och på sitt lidande. Men han fördes djupare in i Guds vila. Kanske är det någonting som Gud gör i ditt liv som du inte förstår. Men som du ändå ser, på något sätt kan ana att det här är någonting som Gud tillåter. Kanske är det just det Gud håller på med, att föra dig djupare in i sin vila. Han vill att vi förtröstar på honom och lär oss att vi ska förtrösta på honom. Att vila i honom, det är att fira sabbat. Det är att komma in i Guds vila. Att vara en ny skapelse i Kristus. Att be om den helige ande, vara beroende av den helige ande, hans kraft, hans ledning i våra liv varje dag. Och det slutliga himmelska målet, det största av allt, när Jesus kommer tillbaka, den eviga vilan hos honom. Amen.